And we know what we do when we do what we do. And the pain that you feel is from our verbal shoes in your ass. We came in to surpass. Now we've upped our game, you're stuck again with rhymes that go too fast. It's the NCK, I'm getting paid, bringing hip-hop airways to the mass. If I can't give myself no airplay, it's a shame as the time passes. Catching my rhymes is like seeds. Yeah, dog. Kladdkaka och kokosboll. Det är de favorit, det är även favorit. Alla, men det är ju inte favorit, det är kladdkaka. Det är svårt, alla är inte favorit. Men vi kan säga lasagna. Alla det du vill till mig. Jag vill vara den här. Alla. Trivs du? Men om ni behöver något med iMovie, jag är bra på det. Ja, men gör det nu. Inte nu. Varför? Du har iMovie. Ja. Ja, han vet. Ja. Jag är bra på det. Ja, vad bra.